Idag hade jag tänkt att vlogga, för idag så ska jag ha bagageloppis. Vi har jättemycket saker som vi behöver sälja, eftersom att jag har väldigt mycket från när jag var liten. Jag har väldigt mycket kläder som jag växte ur, för jag har blivit längre på det sistone. Så väldigt mycket byxor har jag växt ur. Och sen så har jag väldigt, väldigt många syskon. Eller väldigt, väldigt många. Jag har 4 syskon. Så vi har väldigt mycket barnsaker från när vi var små. Sen har jag 2 syskonbarn också. De har ju också haft lite så här saker här som vi har köpt till dem. Och de växer ju de med allihopa. Så vi har väldigt mycket som vi har behövt sälja. För vi behövde verkligen rensa ur vårt hus. Vi har ett stort hus. Men vi har haft alldeles för mycket barnsaker som ingen använder. Och ja, lite vanliga saker också som vi inte använder längre. Så vi ska sälja det idag. Dock har vi haft oturen. Det har stått så här hela veckan eller flera veckor. För vi har vetat om det här flera veckor. Att det inte ska regna. Tror ni det gör det eller? Ja, nu syns det typ inte. Men ja, det regnar ute. Så det är lite tråkigt. Så vi får packa regnjacka och paraply. Men det blir mindre folk när det regnar. Det är svårare att hänga upp vissa saker och sådär. För det blir blött. Men vi får hoppas på att det slutar regna. Dock står det att det ska regna hela dagen. Står det idag. Men vi får väl se. Nu ska vi i alla fall dra dit. För klockan är typ 8 på morgonen. Så vi ska dra dit och packa upp allt. Nu sitter vi i bilen. Här ser ni att det regnar. Här är vi Armani. Hipplit. Vi hoppas att du är så söt att de köper allt vi har, eller hur? Vår bil är jättefull. Det här är baksätet. Jag hatar att sitta fram. Men idag får jag sitta fram, för jag har ingen annan val. Så baksätet ser ut så här, och jag tror inte det är så bra att sitta där. Och bagaget är lika fullt. Så vi har en hel del saker vi verkligen hade behövt bli av med. Så alltså, jag hoppas att det slutar regna och att det kommer mycket folk som vill handla. Nu har vi kommit fram och vi har börjat packa upp. Vi hade bara ett jättelitet bord med oss, för vi tänkte ha 2 lite mindre bord. Och mitt var det största. Men det hade gått sönder, för det hade stått ute på balkongen hela sommaren. Så vi hade bara ett. Så vi har fått bygga upp med lite kartonger. Men det funkar ju också. Det är bara väldigt rörigt, för det är så mycket saker. Men man kommer få plocka fram efter hand och sådär också, tror jag. Så nu ska vi bara försöka få fram det sista. Och sen så får jag väl visa lite grann. Då plockat fram allting, så jag tänkte visa lite. Här har vi vår fina bil där vi kan sitta i. Har vi Armani? Armani? Hallå? Nej, han är för nyfiken av sig just nu. Vi kan ju ta och börja här. Här har vi lite böcker, barnböcker, vuxenböcker, tonårsböcker, allt möjligt. Lite tidningar, mer böcker, DVD-filmer, lite kläder, leksaker, tavlor, pysselsaker, leksaker, shampoo, muggar, plånböcker, golfbollar, nagellack, allt möjligt. Datafodral. Sen har vi mobilsaker, mina Julia spindelarmband, idolkort, de här är gratis ifall det kommer någon hit. Armbanden är inte gratis dock, utan de kostar 25 kronor. Och sen så har jag ett leashband. Och sen är lite pysselgrejer, lite glas, kläder, barntoagrej, sulky, lite mer kläder, ännu mer kläder och ännu mer kläder och väskor och ridgrejer. Så ja, som ni såg, vi har väldigt, väldigt mycket saker med oss och vi har ännu mer hemma som vi egentligen kanske skulle haft med, men det går inte att ta med hur mycket som helst på samma gång. Så vi hoppas väl att bli av med lite grann i alla fall, sen får man ju åka flera gånger också. Här är vi Armani, han är invirad i en jacka, fryser lite grann. Och hur gullig som helst, jag tror han tycker det är ganska kul att vara med på loppis. För det är väldigt mycket hundar och det är människor att titta på. Spännande, men man blir trött också. Nu har vi fått sålt lite grann i alla fall. Det regnar ju alltså till och från hela tiden, inte så här ösregna, men det regnar ju. Så jag tror att det är därför som att det inte är så där jättemycket folk, vilket är lite tråkigt, men det blir så. Man ser ju att det är en hel del kvar, men de här filmerna har ju gått åt ganska bra i alla fall. De verkar vara populära. Just nu så börjar det bara regna mer och mer och mer, så vi får packa ihop och åka hem. Så får vi väl se vad vi hittar på hemma istället, alltså det är ändå typ bara en halvtimme kvar. Så
Vi åker hem nu. Vi har väl fått sålt lite grann i alla fall, men vi får köra en annan loppis någon annan gång då det är bättre väder. Nu är allt inpackat i bilen igen och vi ska gå in här på Karlsson. För jag var här mycket när jag var liten, eller mycket och mycket, men jag var här en del när jag var liten. Så vi vill bara gå in och kolla hur det ser ut nu. Det är typ en affär som säljer lite allt möjligt. Så vi ska bara in och kolla en snabbis innan vi åker hem. Nu så är jag hemma igen och jag fryser så mycket så jag ska byta kläder. Men alltså kolla mitt hår. Jag har egentligen lockigt hår för er som inte vet det. Men mitt hår är så tjockt att det orkar inte bli lockigt. Ni ser, alltså det här är inte speciellt lockigt. Så fort jag sätter upp mitt hår, alltså överhuvudtaget när jag sätter upp mitt hår så här så, och får bak det, så brukar min lugg bli så här jättelockig och det blir som mest lockigt när det är fuktigt eller när det är regnigt. Men det blir lockigt även när jag bara sätter upp det helt vanligt också. Men nu så ska jag byta om och sen så ska vi packa upp alla saker för allting har ju blivit blött. Så allting måste packas upp. Och sen så ska vi kolla efter ett nytt datum. Jag tror det blir i Göteborg nästa gång. Men alla som var där och sålde sa att det var väldigt lite folk. Och förmodligen var det på grund av vädret. Det var inte sådär jättebra väder. Vilket är sån otur för vi kollade vädret igår. Igår kväll typ 12 på natten eller så. Och vi bara, ja, men det kommer vara bra väder. Det står att det ändå ska vara lite soligt. Typ 20 grader. Men ändå lite molnigt. Men så var det inte. Utan det var regn. Regn, regn och regn. Vilket är inte så kul. Alltså det var inte ösregn, men det regnade ju ändå. Man kunde inte ha sakerna framme. Man var ju tvungen att lägga över dem och då syntes de inte. Och ja, det var lite tråkigt. Men nu ska vi gå och packa upp allting. Och sen så måste jag jobba, tror jag. Att, ja, vi får se om jag orkar. För jag är egentligen inte helt frisk om man säger så. Utan jag är sjuk. Men jobba måste man ju göra ändå, så att. Jag antar att jag blir tvungen till det. Nu är det kväll. Som ni ser, jag fryser väldigt mycket. Det är därför jag har min morgonrock på mig. Sådär. Och jag hade tänkt att avsluta den här vloggen snart. För jag har inte gjort sådär jättemycket mer än att jag målade mina ramar. Eller målade klart mina ramar. Ni ser att den är svart nu. Den ramen, den var rosa förut. Så nu tycker jag att det är mycket, mycket finare. Jag tycker det blir så mycket bättre. Jag kan visa snart hur det ser ut. Men jag filmar inte det för. Jag vet inte. Jag typ glömde bort att filma det helt enkelt. Så jag filmade aldrig det. Men vi ska få se hur det ser ut. Ja, där har vi en. Här har vi två. Här har vi en. Här inne har vi några också, men det är väldigt mörkt. Jag ska se om jag kan tända. Om lampan vill tända sig. Jag har lite problem med mina lampor. Så. Här har vi en. Där har vi en. Och där har vi tre. Så att nu är de svarta och jag är så nöjd. Jag har även bytt ut väldigt mycket av mina saker till svart istället för rosa. Alltså, visst, jag älskar rosa. Det är fortfarande min favoritfärg. Men jag tycker att det blev för mycket rosa. Och det tyckte jag även när jag hade så mycket rosa. Det var bara att jag visste typ inte vad jag skulle göra. Jag orkade typ inte måla om det och sådär. Men nu har jag målat om i princip allting och bytt ut det som jag vill byta ut. Resten som är rosa ska nog fortsätta vara rosa. Jag vet inte om jag har vloggat sådär jättemycket idag. Men alltså nu när jag har varit hemma har jag inte gjort så mycket mer än att jag har målat mina ramar. Och sen så har typ inte jag orkat göra någonting. För mina dagar är kaos om man säger så. Så jag har typ inte orkat göra någonting riktigt. Och sen är jag ju sjuk och sådär och. Ja, så att jag har inte, eller sjuk, jag är inte så jättesjuk, men jag hör min röst, alltså jag är lite förkyld. Men jag hoppas ändå att ni har tyckt det varit roligt att hänga med mig idag, även om vloggen kanske inte blir sådär jättelång. Men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!